Nedgångar på Wall Street och för Bitcoin. Här i Sverige har vi fått flera intressanta rapporter. Däremot Sinch som är med oss alldeles strax. Varmt välkomna till Börsfrukost. Ja, visst. Det är onsdag den 5 november. Jag sitter här med Elinor Bäcket. Flera rapporter att prata om. Tänkte vi ska börja i Wall Street där det var oroligt. Den oron spred sig till Asien under natten. Ja, precis. S&P 500 var väl ner dryga 1% och det var ju framförallt de här AI-bolagen som fick riktigt mycket stryk. Bland annat då Nvidia och Palantir som då ska blankas av Michael Burry som ju är väldigt känd framförallt från den här filmen som jag just nu har glömt bort vad han heter. The Big Short heter den, ja. Nej, så det var framförallt, man får väl kalla det lite av en techfrossa, men jag ändå noterar att Microsoft och Apple faktiskt klarade sig ganska bra och handlades kring noll. Nämnda Palantir på bild, dramatisk nedgång igår trots en stark rapport. Å andra sidan dramatisk nedgång, man är tillbaka till kursnivåer från mitten av förra veckan. Man kan tycka att den här typen av reaktioner är ganska sunda. Rent av hälsosamma kanske, att allting inte bara går uppåt. Bitcoin-terminen tittar vi på här, den var nere på under $100,000 igår, en indikation på riskaptiten förstås. Här i Sverige har vi fått flera intressanta rapporter. Jag tänkte vi ska börja med Cloetta som ser riktigt bra ut. Ja, men det gör den. De fortsätter gå som tåget. Aktien är upp 40% i år och det som tidigare varit lite frågetecken kring det är det här marginalmålet som man aldrig riktigt har varit nära. Man satte ett litet mål inför målet, 12-14%. Och det är man och nosar på nu med en rörelsemarginal på 11,9. Så stark rapport från Cloetta. Det som har gått lite sämre, lösviktsgodiset, hade en riktigt stark tillväxt på 9,4%. Jag är imponerad att man växer trots höga kakaopriser. Man har varit duktig på att navigera runt. Jag är imponerad också med tvåsiffrig tillväxt i USA som är tuff med en viktig marknad. Jag nämnde Sinch i början av programmet. Tillväxten där äts visserligen upp av valutaeffekter men marginalerna är rekordstarka och vd är på väg med oss alldeles strax här programmet. Så vi går vidare till Novo Nordisk som också har rapporterat i Danmark. I linje men en hel del andra överraskningar där. Någon kort reflektion från det? Ja, men det här är en aktie då som tvärtom har gått väldigt dåligt. Den är någorlunda halverad i år. Försäljningen något lägre, rörelseresultatet ungefär i linje. Det man kanske kan bli lite besviken på då, det är att prognoserna, man kan inte säga att de helt ändras, men man snävar ner dem och då är det lägre spannet då. Det ska säga att det här är prognoser för året ut, så ganska kort, men det kanske säger någonting om vad som komma skall då även för nästa år. Och en del av den här tillväxten som man ser i USA är lageruppbyggnad, alltså inte försäljning, vilket ju man kan tycka är lite trist. Inte första gången man justerar ner prognoserna. Typiskt är ju ett intervall som förut låg på 4-10%, nu ligger på 4,7%. Det var för rörelseresultatet, men så ser det ut över hela linjen. Jag vill nämna två nyheter i rörande Novo från USA igår. Den ena är att man höjer budet på det här Metsera, ett uppstartsbolag som man har en strid på rörande kring med Pfizer. Och sen körde Wall Street Journal en story igår om att Medicare och Medicaid ska omfatta viktminskningspreparat från Novo och Eli Lilly. De ska kunna säljas via statliga kanaler för omkring 1 500 kronor per månad. Storskogen vill jag nämna, lite bättre än befarat får vi ändå säga. Ja, men en stark rapport om man jämför med estimaten, helt klart. Man lanserar också ett återköpsprogram på 100 miljoner. Ja, lite svagare också från Pandora ska jag säga när vi ändå tittar på Danmark. I grannländerna kan vi nämna flera laxrapporter som simmade in under morgonen. Samma budskap som i Backafrost igår. Låga priser skapar dåliga resultat. Istället så pratar man om slaktvolymer och friska fiskar i rapporttexterna. För Mattsson, jag vill nämna kökstillverkarna, slog också till med en stark rapport. Vi har fått styrka ifrån badrummen. Precis, exakt. Det verkar ju som att köken har lite tuffare medan badrummen har lite bättre. Vi fick ju tidigare en stark rapport från Swedbergs också. Här ökar man på alla punkter. Det är lite att man har inga estimat. Men det såg starkt ut och man har en bra organisk tillväxt. Medicover kommer också in starkare än väntat. Vi väntar på KABE bland annat idag. Hype verkar handlas svagt på sin rapport. Lite svårläst och klurig alltid. Några tankar därifrån? Jo, precis. Man
vad ska man säga, justerar om man säger för att det har varit en brist på syn till exempel, vilket är ett snusmärke som man helt enkelt inte kunde sälja i USA. Den försäljningen kom igång i början på september. Det som är det riktiga plumpen här, det är omsättningstappet från den svenska marknaden. Om man säger som helhet så är det knappt någon organisk tillväxt överhuvudtaget. Det som är riktigt mycket bättre, det är bruttoresultatet. Men som sagt, det man vill, det är ju att USA ska gå bra, men det är man kan också tycka att ska man verkligen justera för alla de här regulatoriska kostnaderna och så vidare. Det är lite svårt att se om man kan också tänka sig att det här kommer nya sådana utmaningar framöver för syn. Men generellt sett så är det lite svagt ut, absolut. Men man ska också säga att det här är en aktie som har gått 153% i år. Så ja, det kan nog vara en annan vinsthemtagning på grund av det förstås. Klockan har slagit 9, dags att gå till börsöppningen och den väldigt röda skärmen där uppe. Flera anmärkningsvärda rörelser dock. Sinch som vi nämnde och ska prata med och om alldeles snart får ett tufft mottagande. Kom ihåg att det här är en volatil aktie som alltid rör sig mycket. Sampo handlas ner 1,5% på sin rapport som jag tyckte såg starkt ut. Medicover som jag också tyckte såg stark ut är ner 3%. Storskogen ser ut att få en kalasöppning på nästan 20%. Inget avslut där än. Någonting du tycker sticker ut här? Nej, men det är väl att Volvo och Traton ändå klarar sig rätt bra med tanke på den ganska trista statistik som kom angående lastbilsvagnar. Men vi har också fått väldigt mycket av den varan på senare tid, så att det är helt enkelt kanske ganska väntat. Precis, Act Research kablade ut lastbilsdata i Nordamerika igår. Kan väl nämna Canal Group för hör till rapportvinnarna upp nästan 10%. Även Ambea rapporterar och stiger 2%. Cloetta backar något. Eller någon ytterligare reflektion där? Kring Cloetta? Nej, men att som sagt en aktie som har gått väldigt, väldigt bra. Många passar på då att ta hem vinster när det faktiskt finns likviditet i aktien. Och nu går den ändå lite upp, ser jag här. Och idag har vi en ganska sur börsdag. Så det är väl inte så anmärkningsvärt. Kan man inte säga. Jag ser också att Hype går ner 7%. Vi tackar Elinor Beckett för det. Vi växlar till pianobilden som jag tycker så mycket om att visa. Den visar de största bolagen på Stockholmsbörsen. Lite svår läsning, så är Nibe i topp följt av Tele2. Det är ganska få vinnare på den här börsen. Jag vill slå ett slag för Nordea längst till höger. Nordea som är inte rapporterar idag men har kapitalmarknadsdag och har justerat sina prognoser, får ett minst sagt frostigt mottagande på börsen utifrån det. Med det så byter vi till engelska och säger a warm welcome to Laurinda Pang. Very nice to have you here in the studio, in the flesh. Thank you. I want to start with a very basic tour of Sinch. I know you've been very popular with the retail investor here in Sweden, but for those who don't know what you do. Yeah, it's such a pleasure to be here, particularly because we were founded and we continue to be headquartered here in Stockholm. So who is Sinch? We are connecting every business to every customer everywhere in the world. And what I mean by that is through our digital customer communications platform, we enable businesses, brands that you do business with every day to be able to communicate to their end customers via messaging, voice services, email. So text messaging essentially. Text messages, voice communication, email communications, any sort of customer communications that creates a customer engagement. We help these businesses over the course of the year. We send nearly 1 trillion interactions to consumers around the world. We've got over 4,000 Cinchers in 60 countries, supporting 190,000 customers. So we're very proud of the fact that, again, we were founded here. We continue to be profitable, cash generative since day one. So we're on a really fun, terrific path. When you mention these big numbers, my thought is this a generic product? Can somebody else replicate it and just price you out? Price us out. Well, certainly there's competition in the market. It's actually a fairly distributed market. There are 3 key players. We happen to be one of them. We're global. Like I said, we have over 190,000 customers around the world. What makes it unique and very hard to replicate is the fact that we have connectivity directly with over 600 mobile network operators around the globe. And that's really difficult to replicate.
You've been at the helm for 2 years, roughly? 2.5 years, yes. Is it wrong to describe this as a bit of a turnaround or a cleanup mission that's going pretty well at the moment? It's not wrong to characterize it as that. The company grew organically to start with and then started to do some large-scale acquisitions. Quite frankly, we did 3 of the largest acquisitions that we did during COVID. And so I was brought in to bring the companies together, to integrate them, and to start to create value from all of those different assets so that we could sell them cross-product sales into the enterprise customer base around the world. Your last earnings report, you had organic growth. You would have had it in this one if it wasn't for the currency effect. Is that a correct description? That's right. We have a lot of our revenue in U.S. dollars, so that certainly affected us negatively. But we did have, on an organic basis, we had gross profit growth of 5%, EBITDA growth of 8%, and our EBITDA margin is the highest that it's been since 2019. Oh, fantastic. How did you do that? It's been a lot of hard work. It's as I mentioned, we have over 4,000 employees or Cinchers, as we call them, around the work that are doing the work every single day. So we put a transformation plan in place. We looked at operational transformation, product transformation, and go-to-market transformation. So across all of those 3 dimensions, we're making progress. We still have a ways to go, but we're pleased. Well, I had a chart, a Sinch stock chart up, and it definitely shows that you do have a bit of a ways to go. But I want to ask you something else about the share. Sinch is one of the more volatile stocks on the Stockholm market. Any thoughts? I mean, it's not your fault, obviously, but any thoughts on that? Is that something you can address, and does it bother you? It's hard for me to address that, to be honest with you. As CEO, my job is to make sure that the day-to-day operations is performing. I think what's important for everyone to understand is that Sinch is a very stable and profitable business. I mentioned since day one, we've been cash generative and profitable, and that has continued. And we're demonstrating that. Our gross margin expanded this quarter. Our EBITDA margin expanded this quarter. We're cash generative. So all of the fundamentals of this company are in very good shape. How about AI? Everybody talks about it. You mentioned you had a large number of employees. Can they all be switched, exchanged into computers soon? I don't think that that's the case, no. But we do see AI as a massive opportunity for the company across a couple of dimensions. Certainly, we leverage it inside of the business to operate more efficiently. We enable it for our developers so that we can code differently. We enable it for our go-to-market team so it's easier for them to sell into the marketplace. So that's how we use it inside of the organization. But there are really, the external opportunities are massive with regards to AI in 2 ways. One is we've been building AI into our products really for the last decade, so it's not new for us. We give our customers the capability to leverage AI as they create campaigns for their customers, as an example. But with the advent of generative AI most recently, that ability to have a natural language conversation is extremely powerful, because what we see is in today's world, consumers are very demanding. You and I expect a lot more from the brands that we do business with. And so when we engage with them, we want that conversation to be very natural. AI enables that now. And so the power of those 2 technologies or those 2 phenomena coming together is extremely positive for us. It will generate more communications ultimately. We have the perfect platform and the capabilities to enable AI companies to be able to communicate very easily with their end customers. Lastly, could you give me 2 or 3 key factors that I should keep an eye on if I want to follow Sinch going forward the next year or 2? Sure. Yeah. So we put a value creation agenda out for our shareholders last year. We did our first ever CMD, and it was oriented around 3 pillars. The first is specifically for growth reacceleration. Again, you saw gross profit growth of 5%, so we're on a path. The second is around expanding profitability. We expanded to our largest profit margins as of now, so that will continue to have that strength. And then finally, capital allocation.
communication. I forgot to mention, but in the third quarter, we did our first share buyback. And so we purchased about 15 million shares on the open market. We've got a mandate to purchase up to 10%. We did 1.8% in the third quarter. So those are the three pillars that you should look at. And we've given guidance of 7 to 9% gross profit growth by the end of 2027, EBITDA margins of 12 to 14%, and then again to make sure that we are returning back to shareholders. Exciting times ahead. Yes. Good luck with that. Thank you so much. Thank you for Yeah, coming I appreciate it. Avslutningsvis vill jag bara säga att jag inte nämnt Riksbankens besked som kommer 9.30. Ingen förändring väntas där. Också fattigt på nya prognoser. Missa inte Börslunch 11.45 som vanligt här på efn.se. Tack för mig. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.